Hallå allihopa och välkommen till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Och det är faktiskt dags för ett nytt event. Och jag har zoomat in lite på den här bilden för det ska bli lite svårare att se vad det som kan vara för typ av event. Så tänk lite på den och skriv gärna i kommentaren om ni listar ut vad det är för Pokémon, även vad det kanske är för typ av event. Under tiden vill jag meddela att jag har tre videos här som är i mitt huvud och som jag har skrivit upp, som ska filmas och som ska komma ut på YouTube. Några som ni har önskat och några som jag liksom har haft på lager. Så tre videos här kommer komma ut, så ni vet det, ni som väntar. Okej, då går vi över. Och det är ett sten-event. Stentyps-event är det. Och här har vi. Så här ser bilden ut. Pokémon Go. Och som ni ser, den här faktan tar jag från Go Sverige. Go Sverige sitter ihop.se, deras sida. Gå in och kolla på den. Jättebra sida, och jag lägger även en länk i beskrivningen så att ni kan gå in och kolla, garanterat, om ni vill läsa mer om deras bra grejer. Som sagt, äventyrsvecka i Pokémon Go, och det börjar den 18 maj till 25 maj. Det är alltså torsdag den 18 maj till torsdag den 25 maj. Alltså en hel vecka, det här är vi ju vana vid. De brukar alltid ha en vecka, men de brukar kunna förlänga det ibland och inte. Det får vi se hur länge det håller på. Men det är där de har börjat att skriva. Så torsdag den 18 maj börjar det, och 25 maj torsdag slutar det. Okej, då har vi koll på det. Då går vi vidare. Och som sagt, tidpunkterna är då troligtvis att det börjar 22.00 svensk tid, alltså 10 på kvällen börjar det. Det är det vi vet. Vad det kommer, hur långt det kommer pågå. Så här. Och det här är det som liksom eventet innebär, liksom vad det vi kan utnyttja på det här eventet. Och det är alltså, din buddy kommer att få 4 gånger kommer få candy 4 gånger så fort. Och det innebär då till exempel, om du har en som behöver gå 1 kilometer, då kommer du behöva gå 250 meter så kommer du få en candy. Och om du har en som du behöver gå med 3 kilometer, det innebär att du kommer bara behöva gå 750 meter för att kunna få en candy. Och sen när du har gått 5, alltså med en som du behöver 5 km för, då behöver du gå 1250 meter. Så det innebär, när du har gått klart din 1 km, till exempel min Pidgey eller min Magikarp, då har du fått 4 candy sammanlagt upp på den kilometern. Och när du har gått 3 km kanske med en, vad säger vi, en Machop eller en Grimer, kan vara väldigt bra, ni som inte har redan Mach. När ni har gått de 3 km, då har ni ju fått 4 candy. Och vi säger med en, ja, en Snorlax. När du har gått hela de 5 kilometerna, då har du uppnått 4 candy, okej? Och sen stentyps Pokémon då kommer dyka upp i större utsträckning. Och det som de har skrivit är då garanterat är Omanyte och Kabuto. Och deras Evolves. Så det innebär alltså Omanyte, Omastar. Omastar är en väldigt bra vattenpokémon. Och vi har då Kabuto till Kabutops. Och Kabutops är, nej, jag skulle inte säga att den är så användbar för mig. Men Omastar, Omanyte och Omastar är, ja, klart godkända att kunna använda. Väldigt bra vattentyp. Och sen har vi även Aerodactyl, skriver de. Så ni som saknar Aerodactyl, ni har väldigt tur på det här eventet. För där, då kommer det troligtvis att bli en större chans att ni egentligen kan få den. Det är jättekul för er. Vi fortsätter. Sen får vi även se vilka mer typ av stenpokémon, men det här är kanske de mest vill highlighta. Sen kan jag tänka på Geodude, Golem, Graveler, eller Geodude, Graveler, Golem. Och ja, det finns ju massa andra stentyps pokémon. Rhyhorn, Rhydon är ganska nice, eller hur? Det finns många mer, så skriv i kommentaren vilka ni märker dyker upp när eventet börjar nu på torsdag. Vi har även pokébollar, är 50% rabatt i shoppen. Och alltså, vi kan ta nästa grej då. Pokestoppen kommer ge mer items än vanligt. Och det innebär ju då att du antagligen kommer få mycket pokebollar. Så att jag skulle nog inte utnyttja den här rabatten på 50%.
om jag var du. Om du inte bor i ett område där det finns få pokestopp. Om du liksom inte har något pokestopp eller du behöver gå typ så här 2 kilometer, 2000 meter för att nå det första liksom stoppet. Så ja, då kan du väl köpa pokebollar. Det skulle jag göra om jag bodde så och körde Pokémon. Det skulle jag helt klart göra. Så det är då man kan utnyttja det. Men om du har pokestoppen ganska nära och liksom kan röra dig för att gå runt. Och du ändå då får, när du snurrar, kommer du få mer items. Så kommer du nog kunna samla på dig. Men jag ska inte säga någonting. Du får ju välja helt själv. Det är ditt val. Det var bara mitt tips. Och sen har vi en ny hatt kommer finnas och få gratis till din avatar. Och många tror att det kommer vara typ en så här safarihatt, ni vet. Lite snöre sådär och så är den ganska lite uppbuktad så här och så går den lite runt. Antagligen brun. Men det är bara liksom gissningar. Och det här är väl, det här täcker hela eventet. De pratar om också att Niantic har släppt ett Instagram-konto som just nu inte funkar, men de har möjligtvis fått igång det. Men det är ingenting med eventet att göra. Det var bara något de skrev. Ja, men det var allt om eventet. Så om jag förmodar allt skulle missat någonting så skriv i kommentaren. Men det är här i alla fall de viktigaste grejerna om eventet. Och ja, jag är alltså, jo, det är, alltså jag ser fram emot Candy och få Candy av sin buddy. Det är det jag verkligen ser fram emot. Och mycket itemsgrejer, samla på sig typ Ultra Balls. Det skulle vara väldigt roligt. Ja, men det var allt för det här. Så kommentera vad ni tycker och tänker om det här eventet. Det är alltså, som sagt, väldigt kul att de gör event. Så de håller igång spelet och de får många som spelar spelet. Så ja, då får du ha en fortsatt bra dag. Ses vi nästa. Hej då!